Hej allihopa! Välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt på Gör för fototips. Idag är det dags för ytterligare en Lightroom-redigering. En redigering i Lightroom, som är mycket lättare att säga. Och det här är en bild som jag tog på min dotter Ida på Astrid Lindgrens värld. Någonting jag verkligen kan rekommendera om du har barn mellan, säg, 4 och 10. Eller något, 4 och 7, 4 och 8. Mycket trevligt ställe i Småland. Och det här är taget för 2 år sedan, tror jag. 1,5 år. Men, och bilden är tagen med min D90. Det är en 640-ondels sekund bländare 1,8. ISO 200. Det är tagen med mitt 50mm 1,8 Nikon-objektiv. Och det här är faktiskt den färdigredigerade versionen nu. Det här är den färdiga, slutgiltiga produkten. Och anledningen till att jag började i den här änden idag är att jag är lite osäker på en sak som jag skulle säga om ni kanske kan tycka till om och lämna en kommentar om det. Det är så här, när man tar bilden, eller förlåt, när man ska börja redigera en bild så har man är lite handikappad, för du har ju sett verkligheten. Dels har du sett den verkliga verkligheten och dels har du sett den oredigerade bilden. Det vill säga, du har egentligen för mycket, ibland för mycket information för att kunna jobba aktivt, kreativt i din bildredigering. Och jag har gjort en justering på den här bilden som kanske är lite för bra eller lite för mycket. Och det har varit intressant då för er, ni ska snart få se originalet, men intressant att höra från er om ni tycker att det är någonting med den här bilden som känns lite onaturligt. Jag har väldigt svårt att bedöma det själv eftersom jag vet hur originalet ser ut. Men fundera lite på det och lägg gärna en kommentar, för det har varit intressant att veta. Men låt oss nu se hur jag redigerar den här bilden. Och då ska ni få se originalet också där. Jag trycker återställ här nere. Boom! Och det jag inte gillar med den här bilden och det jag kommer att fixa först är den här lilla... Jag tror det är så att det här är någon typ av träplanka där den här kranen satt fast som vattnet droppar ur. Och den vill jag inte ha med i bilden. Och jag vill inte beskära precis här, för då kommer Idas hand att vara precis vid bildkanten. Och det är inte riktigt det jag vill. Men låt oss redigera den, så får vi se hur vi tar oss dit. Men vad är det jag vill skapa? Jag vill återigen faktiskt skapa en bild med lite högre kontrast. Jag ska ha en svartvit bild. Jag har en svaghet för svartvita bilder. Jag får nästan skärpa mig nu och börja producera lite färgbilder. Jag vill ha med grafisk bild och jag vill att fokus ska vara på handen och på vattnet, alltså det här mötet mellan handen och vattnet här. Det är väl i och för sig redan nu, det är nog där man tittar först, det tror jag nog. Men jag vill liksom accentuera eller på något vis förstärka det i bilden. Men vi har lite problem först då som jag ska fixa. Som jag har nämnt då, så gillar jag inte den här plankan, men jag ska faktiskt börja med en sak, och det är att precis lite grann beskära bilden så att handen kommer lite mer, bara göra en liten beskärning sådär, så att handen kommer i krysset här, tredjedels kryss kan man väl kalla det, sådär. Och sen ska jag göra svartvit också, gör det direkt, vilket gör det lättare. Vet jag att jag vill ha en bild svartvit, så brukar jag göra det tidigt i processen, eftersom redigeringen. Du kan till exempel lägga på mer kontrast, upplever jag det som, när bilden är svartvit. Och det är viktigt att ha med sig det. Men låt oss nu se om vi kan bli av med den här plankan då. Och det vet jag att jag kan. Nu ska jag bara försöka återskapa det. Försöka dra den, jag jobbar med en sån här övertoningsfilter då. Försöka dra det så att ytterkanten på den precis ligger parallellt med vattnet. Och så ska vi dra ner ordentligt här. -2 någonting. Och jag kommer lägga på en vignettering sen också. Så jag tror jag nöjer mig där och lägger på en justeringspensel -1/3 steg och bara precis måla in lilla kanten här på plankan. Så där någonting. Då är vi klara med den. Normalt sett så brukar jag inte jobba med justeringspensel eller övertoningsfilter i
den här fixa problemfasen. Men idag kände jag som att det var ganska rimligt. Det är så att jag har fortfarande ett streck här nere. Här. Men nu ska vi gå på rätt håll. Sådär. Men det är möjligt att min lilla vignettering tar bort det här sen. Men okej. Okay. Bra. Låt oss sätta känslan i bilden då. Då ska den här grafiska och enkla liksom, känslan plockas fram här då. Bilden är redan svartvit. Ska börja titta på objektivjusteringar. Säkerställa att jag har mitt objektiv satt här. Och det har jag. Trots att jag tyckte återställ tidigare. Så går vi upp till den här grundläggande panelen igen. Vitbalansen tänker jag inte justera eftersom bilden ju är svartvit. Även om vitbalansen har en viss påverkan på bilden så tänker jag inte gå in och justera någonting där just nu. Jag tycker bilden är lite underexponerad så jag drar upp exponeringen ett tredjedel steg. Jag behöver inte jobba med återställning, jag har en bra bit kvar på histogrammet här. Fyllnadsljus, ja, jag har ju lite mörka partier men det är ingenting som stör mig. Svärtan är okej, intensiteten är väl rätt okej tycker jag. Ja, kontrasten däremot ska jag dra upp. Jag vill ha en bild med mycket kontrast så att jag tar upp den en aning. Klarheten också, brukar alltid vara bra. Om jag har med ansiktet på, när jag fotograferar barn och ansiktet är med så brukar jag vara försiktig med klarheten. Eftersom det kan ge för mycket form så att säga till ansiktet. Beroende på såklart situationen, men rent generellt. Tonkurvan. Jag har ju rätt mycket utrymme kvar i histogrammet till höger här. Och tonkurvan är ett ypperligt sätt att öka till exempel ljusheten i bara de ljusa tonerna. Eller öka ljusheten i bara de mörka tonerna och så vidare. Och det är precis det jag tänkte göra här nu. Och jag kan ju se, jag vill ljusa upp handen. Och flytta ännu min lilla, vad nu det här verktyget heter. Det heter direktjustering av punktkurva. Om jag nu flyttar över handen här så ser ni en liten boll som flyttar sig över histogrammet. Jag kan antingen dra direkt i bilden, men eftersom det redan finns punkter i histogrammet så är det faktiskt lättare att ta tag i dem och dra upp lite grann sådär. Kan jag flytta upp den där lite grann. Sådär. Nu har jag ljusat upp de ljusa och de mellanljusa tonerna kan man väl säga på något sätt. Och så går vi till svartvitt här. Någonting jag gör ibland när jag har porträtt, alltså människohud i mina svartvita bilder är att jag kan öka orange, röd, orange och gul kanalerna. Lite grann, inte så där mycket. Så någonting. 5, 10, 5 brukar vara en bra startpunkt. För att öka lysten i huden. Ytterligare ett sätt, och eftersom huden här på Idas arm är den ljusaste i bilden, så ljusar jag faktiskt upp armen och handen lite grann till och liksom sätter fokus på rätt ställe. Delad toning. Känner att jag vill värma upp högdagrarna en liten aning. Någonstans där. Och så tycker jag kanske att det påverkar lite för mycket av bilden. Då kan jag dra ner balansen. Så att bara de absolut ljusaste tonerna påverkas. Så där någonting. Skärpa. Här kan jag nog faktiskt ta min vanliga 70-70 som jag kallar den. Det vill säga mängd 70 och masken 70. Vill jag verifiera att den är okej så zoomar jag såklart in till 100%. Och det tycker det ser jättebra ut. Och sen kan jag kolla min masking. Håller in alt eller option-knappen och där ser jag vad som kommer att skärpas upp och det som är vitt kommer att skärpas. Perfekt. Objektivkorrigering här jag tittar på. Effekter. Liten, ganska ordentlig vignettering här nu. Det här blir ju en bild då som tar ett avsteg från verkligheten. Och det är alltid kontroversiellt. Framförallt när man har sett originalet och sett verkligheten. Men jag tycker det här känns rätt bra.
Däremot ska jag faktiskt i det här läget dra ner svärtan en aning. Som jag tyckte det blev lite för mycket svart i bilden. Jag kan se vad jag har. Vad jag har. De blå områdena här är ju de så att säga helt svarta, helt blockerade skuggorna. All right. Låt oss nu styra betraktaren lite grann. Det är väl redan nu så att säga handen och vattnet som är på något vis huvudfokus här. Eftersom det är handen som är skarp och här finns en brytpunkt. Vattnet träffar handen och handen är någonting vi naturligt, som människor naturligt tittar på. Men jag ska förstärka det en aning. Jag ska börja med att mörka ner faktiskt den övre delen här av armen. Var precis en tredjedel steg, lite grann. Och det är de här små subtila förändringarna som faktiskt de har större betydelse än vad, än vad man tror när man sitter här och redigerar i sitt Lightroom. Skapa en ny pensel, dra ner klarheten lite grann på klänningen. Så den blir mindre prominent så att säga. Tar lite mindre plats. Så där någonting, och så länge jag målar över områden här som inte är i fokus så kan jag vara lite slarvig och gör ingenting om det glider in över armen eller den bakre armen här till exempel. Någonting sånt. Och så ska jag faktiskt göra en sak till. Och det här tycker jag är lite det här är mycket lättare att göra i Photoshop, det jag tänkte göra nu. Alltså att i Photoshop kan man använda till exempel nivåer för att på ett väldigt, väldigt bra sätt öka kontrasten i till exempel de här vatten som rinner ner här. Det är väl någonting jag kan visa vid tillfälle. Men jag får förlita mig till en justeringspensel här och bara precis dutta lite grann så här över de här vattendropparna. Jag vill ljusa upp högdagrarna i dem så att säga. Få lite mer sådär, och sen kanske jag faktiskt ska dra i kontraster också och se vad det kan göra. Jag är lite tyst för jag tittar på bilden och drar i reglaget samtidigt. Eller justerar reglaget samtidigt. Men någonstans där. Här har vi de lokala justeringarna. Före och efter. Ingenting dramatiskt. Absolut inte. Men de finns där och de påverkar betraktaren oavsett vad man tror. Så där. Här har vi den färdiga versionen. Men som sagt, kom gärna tillbaka med vad ni tycker om den övre högra hörnan här. Jag skulle kunna beskära den faktiskt lite till. Jag skulle kunna beskära bilden någonstans här. För att då kan jag låsa upp mitt hänglås här. Och dra in bilden lite grann till. Men då blir det liksom ett sånt där. Då blir det ett format som inte riktigt. Det är ingen standard i det här formatet. Då vill jag kunna rama in den här bilden. Så det är klart att det går. Men jag gillar generellt sett, jag gillar det här 2-3-formatet. Passar mig väldigt bra. Men, kom gärna tillbaka med vad ni tycker om det där. Det var intressant att veta. Ser det här overkligt ut? Är det någonting som direkt hade liksom fångat er uppmärksamhet om jag hade sett den här bilden utskriven? Det var allt för den här gången. Gillar ni det så ge gärna en tumme upp på YouTube eller lägg en kommentar på gofotips.se. Det är där jag checkar kommentarerna oftast och det är där jag liksom håller fokus. Så lägg in en kommentar någon annanstans så kan det ta lite tid innan jag kommer tillbaka. Det var allt för den här gången. Hoppas det gav någonting. Ciao!